Hej! I denna videon så kommer jag att titta på en ny uppdatering! Jag har tittat på Star Stables nyheter och det står att de har typ fräschat upp vingården. Så vi ska titta hur det ser ut där. Alltså jag vet inte hur de har gjort det eller hur det ser ut eller om de har liksom gjort om det lite, men jag vet att de har liksom fräschat upp det lite. Oj! Det har de verkligen gjort. Oj. Jag bara oj. Jag tror det är mitt här också. Alltså jag tror att det leder till biblioteket, men det är typ andra dörrar. Jag måste säga. Oj. Vad är det här för en byggnad? Oj. Ja, just det, den leder till det där. Men de har verkligen gjort om liksom byggnaderna lite och fixat där dörrar. Och nej, det är aldrig smart att hoppa in här, jag lovar. Och liksom fräschat upp det helt enkelt, det stämde. Det var som de sa. Men shit vad fint. Denna videon blev inte så lång, men jag ska titta på nyheterna igen. Så jag pausar videon och jag ska se om det har kommit något mer. Jag tittade faktiskt på nyheterna och det var det här som kommit. Jag tycker de har gjort det jättefint och jättebra. Så bra Starstable. Nej, men jag hoppas att ni gillade den här videon. Den blir sjukt kort, men ja. Jag ville bara spela in och se på den här uppdateringen. Så det är så jag spelar in då. Så hoppas ni gillar videon. Hejdå!